Och där var vi tillbaka i rallystudion alltså. Välkomna hit. Rimstuga har vi lovat ut här. Men gud, jag har så himla fett hår, Stefan. Hinner jag gå och duscha eller? Ja, men du har ju hörlurar över. Det syns ju dessutom inte. Det. Gör som jag har mössa på det hela tiden. Runt. Fredrik har mössa. Henke, du har de stora kostlurarna på dig. Helt täta. Ja. Och inpluggade gitarrer har vi. Jo, alltså, och Anders Kvarnmark på piano. Var det inte sommarstuga vi skulle ha? Nej, det var rimstuga vi skulle ha faktiskt. Panelstuga. Okej. Rimstuga bland annat i rally i P3, i det här så kallade P3-fönstret. Vi har hållit på hela eftermiddagen här med att konstruera julrim, jultävlingar, tankenötter bland annat, julsånger, Fredrik. Ja, flera stycken. Flera stycken har vi tagit fram där. Du håller på med någon där också, va? Tjuv och tjuv, det skall du heta, var vi inne på där, vi skulle få till så någon sorts lite politisk underton där, va? Med tjuveri och annat i samhället. Men jag skulle först vilja varna bara för att Anna kommer in och varnar för någonting, tror jag. Mm. Då är det Anna som kommer in för att varna för att Peter nog alldeles strax kommer att varna. Och då vill jag göra er uppmärksamma på att han förmodligen kommer att ha erfarit det hela själv. Så ryck inte till om Peter avslutar varningen med det fick jag själv erfara. Det är alltså vad jag vill varna för. Tack för det då. Mm. Peter kom in och varnade för det här med att förlöjliga julklappsutdelandet. Tänk på det så att ni inte ger barnen för många julklappar eller era kära för många julklappar, så att ni gör lagom många paket. En 10-12 paket, det är vad man orkar med på julafton. Exempelvis fick jag själv erfara det och satt och slog in här för leden förra året alla batterier som var till barnens leksaker i små paket. Jag tog även min frus underkläder och slog in trosorna då i en paket också. Så gjorde jag också en paket för BH:n. Och det var nästan så de ryckte till i slutet. Alltså de nickade till mig så att nästan de sov. Och jag fick alltså hjälpa familjen att öppna paketen på slutet. Så vid 2:30 tiden på natten när vi hade öppnat ungefär en tredjedel av paketen så sa den yngste pojken: pappa, det här gör vi inte nästa år. Han sa att vi får tänk på det så ni inte sitter där i all evighet och öppnar små paket. Man kan till och med göra små omslagspapper och så jättefina kartonger och så som finns där. Man kan också slå in dem. Alltså man åker till exempelvis ett företag som pappersavdelningen på NK eller Ordning och Reda och så köper väldigt fina kartonger och snören. Slår in det i lite sämre kartonger och snören så kan det nästan bli som de här ryska dockorna som man kan ha. Man öppnar upp och det blir finare och finare snör och paket och till slut är det väldigt lite, alltså små, men fina snören på slutet. Jag vill bara varna för att det kan bli en nästan för omständig procedur det här med paketöppnandet på jul. Alltså, tack ska ni ha för detta. Tack. Och ryck inte till om jag kommer med en varning alldeles om bara en kvart 20 minuter igen. Tack ska ni ha. Tack ska du ha, Peter. Det var väl upplyftande. Vi har försökt komma fram till det var någonstans den här gränsen går. Men jag tror det är där med batterier till leksakerna bör man lägga i samma paket. Är det inte så? Eller? Absolut. Jag tycker det. Och möjligen underkläder. Vi var inne på det här med glöggmuggarna. När farmor får glöggmuggar så lägger man sleven i samma paket också där, va? Ja, och glöggen i och för sig stannar kvar i flaskan i en precis, annan flaska. Den kan man stoppa på andra sidan är det ju roligt att få flera paket. Visst är jo, det, men det är någonstans går gränsen där, va? Kan bli jag får alltid väldigt få paket och då tänker jag om det är om jag de ändå kunde ha delat upp dem lite så kunde man ju ha fått Ni kan gärna faxa in ni som eventuellt jobbar ikväll. 03-773-99-99. Var någonstans går den där gränsen med hur många paket man ska göra utav samma grej, va? Bikini i två delar och sådär, va? Kan mejla också på rally@p3.sr.se. Och så håller vi på kväll. Ja, förlåt. Nej, jag bara blev gripen av det är Anders Kvarnmark på piano som... Ja, det är så vackert här. Det är gospel. Det är lite gospelkänsla faktiskt. Och det kommer ni att höra i programmet så småningom också. Vi har inte fått inkopplat vår elektriska bas än riktigt. Så att det kommer att bli gospelmusik om en liten stund. Till nästa år så kommer vi att släppa den här sändningen på skiva. Som en julskiva. För att konkurrera då med Carola och de andra. Så att det kommer att heta Jul med rally, så ska det låta. Och sånt där. Så att, kan ni tänka på det att om ni inte vill köpa den skivan så passa på banda nu då. Så har ni den för alla de andra som köper den nästa jul. Precis. Så kan ni ju gravera egna CD-plattor också. Redigera bort lite grejer. Så. Långörer och långa pratintroduktioner på melodier och sådär. Vi håller fortfarande på med de här nyårslisterna. Vi sänder ju alltså även på nyårsafton som ni säkert vet allihopa. Så 17-20 på fredag den 31 december. Den magiska kvällen.
då sänder vi, och vi kommer då att presentera inte bara Rallymillenniets lista utan även andra listor, och där håller vi just nu på att försöka placera in Tältprojektet på den musikaliska listan, och det tror jag att vi har kommit till 37:e plats någonstans, men den kan halka ner eller upp också, det vet vi inte riktigt där alltså. Lite julmusik i Rally i P3 idag. Jag ska förklara för er om sådana viktiga saker som ni inte ser, som i naturen i vårat vinterland. Där händer det små olyckor av djuren ibland. Det gäller älgar och hjortar och varje liten mus. För sånt som vi gör helt privat, det gör de utomhus. Och kanske järven och syrsan och haren kan vara framme och gjort det på skaren. Och där man slår sig ner kanske ett hängbyggsvin har varit framme och hukat och släppt sin urin. Och mullvaden och hästarna och fåret, de ska göra att de skvätta skvätta här i spåret. Så tänk på det när du är ute och går, att en groda kan ha gjort det precis där du står. Och en råttor och en spindel, ja när man börjar tänka på det får man svindel. Ja både pudlar och gamla mufflar och får springer runt i drivorna och lämnar sina spår. Snön är ju bra på alla sätt, men det är djurens toalett. Ät inte snö som blivit gul, ät inte snö som blivit gul, för snö som är gul är inte kul. Ät inte snö som blivit gul, ät inte snö som blivit gul. Snö som är gul är inte kul. Ät inte snö som blivit gul. Här har ni mig nu som ska förklara för er om såna viktiga saker som ni inte ser, som i naturen i vårat vinterland. Där händer det små olyckor av djuren ibland. Det gäller älgar och hjortar och varje liten mus. För sånt som vi är helt privat, det gör de utomhus. Och alla starar i trädens toppar, och älg och skalbaggar som bara går och droppar. Vi har grävlingar som vilar över stock och sten, som saktar in och stannar upp och lyfter ett av sina ben. Och om du ser en utter börja fjolla sig, så kan det vara så att hon har svårt att hålla sig. Så kan det vara så att hon har svårt att hålla sig. Ät inte snö som blivit gul, ät inte snö som blivit gul. För snö som är gul är inte kul. Ät inte snö som blivit gul, ät inte snö som blivit gul. Snö som är gul är inte kul. Ät inte snö som blivit kul. Och där man slår sig ner kanske ett hängbyggsvin har varit framme och hukat och släppt sin urin. Och mullvaden och hästarna och fåret, de ska göra att de skvätta skvätta här i spåret. Så tänk på det när du är ute och går, att en groda kan ha gjort det precis där du står. Och en råttor och en spindel, ja när man börjar tänka på det får man svindel. Ja både pudlar och gamla mufflar och får springer runt i drivorna och lämnar sina spår. Snön är ju bra på alla sätt, men det är djurens toalett. Men det är djurens toalett. Ät inte snö som blivit gul, jag säger. Ät inte snö som blivit gul, jag säger. Snö som är gul är inte kul. Vad sa jag? Ät inte snö som blivit gul. Kom igen. Ät inte snö som blivit gul. Ät inte snö som blivit gul. Thank you.
snö som blivit gul. Eller brun heller för den delen. Låt bli att äta snö. Överhuvudtaget. Råder vi. Det är rätt kul ibland. Det är ganska kul. Det är väldigt gott när det är nylandad snö. Ja, faktiskt. Det är en delikatess. Ja, det är det faktiskt. Vi försöker leverera några standardrim här till att börja med i programmet. Sånt där som man kan ha till alla olika paket. Ja. Ska vi ha en sån rimstuga så folk får hjälpa folk kanske? Eller? Ja, det är så att vi ska ha ett lotto naturligtvis någonstans ute på stan eller i Sverige eller vad det nu kan bli någonstans med Lotus och Lasse och Ludmilla. Trodde vi, men det är så att Lasse ångrat sig och är tillbaks hit, på väg tillbaks till studion för att själv ta hand om rimmandet alltså. Ah, så det blir rimstuga med Lasse utan Lotus och Ludmilla om en liten stund. Okay. Han är på väg tillbaks här i någon sån färdtjänstbil. För det är ett fruktansvärt regnoväder här på västra sidan av Sverige ska vi upplysa om också. Det är väl ungefär halva, alltså södra halvan av Sverige har väl bara sånt här. Det är bara regn. Slaskregn. Ja. Jag hörde en väderleksrapport, det sa de bara regn. Regn. När det är ett sådant julregn vill man sitta kvar i hemmets häng. Ja, precis, där var vi inne på det. Jag har en gammal norsk rimgrej här som man kan ta till om man inte har något annat att ta till, som passar till alla paket tror jag då. Vad ger man till, nu ska jag inte prata norska alltså. Vad ger man till en som har allt, koketorsk och salt? En sån liten ramsa. Då kan man ju ge bort vad som helst där till den. För det behöver inte vara... Det behöver inte vara det. Nej, utan då tar man det. Och det roliga med de här ramsorna är att om du då är dålig på att rimma så tar du samma ramsa på alla paket till alla dina vänner och släktingar. Det blir jätteroligt för när man, om man läser upp de här då under kvällen. Va? Ja. Det är ett litet tips där. Ett norskt tips alltså. Jag har ett den här klassiken. Ära vare Gud i höjden. Detta har jag gjort i slöjden. Eller detta har jag inte gjort i slöjden. Det kan också passa kan på man, vilken... Ja. Sådär kanske. Ja, hur var det? Du har varit med i rimstuga förut då. Så. Ja, visst. Rimproffs. Rimproffs. 031-773-00-00 är telefonnumret till Slussen där Lasse om en liten stund kommer att rimma för oss. Glöm mig bort att säga tack när du får din chapp och klack. Rimstuga i rally. Soundboy! This is the original Lemon Sin alongside Stockholm Teddy Bear, taking care of musical affair. Champion.
live and direct, man. Teddy Bears Gothenburg med Ahead of My Time. Hade du några fler rim där, Åsa, innan vi släpper in Lasse med rim? Nu är han på gång här. Mm. Där kommer Lasse, välkommen! Du får ta en kortis. Sätt dig i soffan så länge, Lasse. Sätt dig i soffan, eller? Lite skev, men ändå en slev. Ja, men då är det en slev också. Nej, det är en slev. Men här har vi en som man får gissa då. Okay. Inte är det en rakapparat, ej heller en dataapparat, men väl en... Den är bra, tycker jag. Nappra på, eller? Alltså. Välkommen, Lasse. Vi ska se här. Vi har en telefonör redan med oss. Är det inte Pierre i Tällberg rent utav? Jo, visst. Hej, Pierre. Du har ringt några gånger förut. Jo, visst. Ja, vi har haft dig med på tråden här. Ja. Tävlingar och frågesporter och kassor och massa sånt där. Ja, alltid med. Ja. Hur är det i Tällberg då? Är det snö eller regn? Snö är det. Är det det? Ja, jag kan skicka ner det på busslast. Ja, det borde du kunna göra. Har ni gott om det? Ja, väldigt gott om snö. Ja, det låter fint. Ja. Ja. Du har köpt några julklappar där som du behöver rimhjälp med, va? Ja, i alla fall en som är väldigt knepig. Ja. Jag var i Stockholm här och där har de väldigt mycket konstiga saker som de inte har i Göteborg heller, kanske. Jaså? Ja. Vad är det för konstigheter? Ja, jag köpte en flaska med jungfruolivolja. Ja. I form av en kvinnokropp. Ja. En torso på en kvinna då. Ja, ja. Och det behöver jag ett rim på då. Lasse. Det är virgin där alltså. Det är sån riktig jungfrupressad olja. Vad säger du, Lasse? Vill du fundera eller kommer det på en gång? Denna klapp ifrån Pierre eller formen har utav en heter eller? Heter, vad är det? Älskarinna eller? Okej. Okay. Okay. Ja. Maîtresse. Ja, det var en... Vad säger du, Pierre? Ja. Jag tror vi får nöja oss där, annars tröttar vi ut honom med en gång här. Ja, det är bra så. Ja, det är bra. Tack ska du ha. Ja, hej då. Det är bra, du återkommer sen, Lasse, eller? Ajajaja. Vi ska 031-773-0000 till Lasses rimstuga. Vi ska höra här om vi möjligen har kontakt med Lotus också. Vi har fått en och Ludmilla. Och det är jag kan hallå. Säga, det är lilla Ludmilla har ramlat, är du? Nu hör vi här. Hallå! Ossivan! Det är svårt med utlänningarna, de har hört vad man säger. Han har något annat att göra. Hur går det i tusången här för synd om dig? En, två, tre, så förbannad. Oj, hon är så förbannad. Där fick vi en lampa också. Stefan, jag måste berätta för dig. Vi har, jag ska berätta vad vi är alldeles strax. Men det har hänt en grej. Så Lord Milla sprang upp med en låda mandariner här alldeles för en stund. Så den skulle leverera ut i en fin BMW faktiskt. En silvergrå, ny senaste modellen. 735 CSI som skulle den haft. Olla skulle lägga ner lådan med mandariner där bak i bilen. Jaha. Och ramla, förstår du. Och mandariner över hela vägen. Aj. Och svor på ryska. Vad sa du för någonting? Spasiba, spasiba. Precis, det betyder fan och fetta ryska och sådana grejer, vet du. Och slog i knät, må du tro, så nu har vi virat bandage och grejer om henne. Men hon är stark den tusen. Hon är uppe och bär fram och tillbaks. För var är vi någonstans ikväll? Ja, det undrar vi. Vi är, Stefan, kan du visa, vi är alltså på grossistföreningen i Göteborg, jag får säga. Jaha. Vet du, vi gör ett litet hopp där. Jaha, vi är alltså grossist. Stefan, håll i dig nu. Ja. Vi kör grossistlotto här ikväll. Och varför gör vi det? Jag det är alltså den sista dagen innan julafton. Och det är mycket folk som inte har glömt, de har glömt av, eller det med flit kanske, köpa julklappar. Ja. Och då kör de hit ner till partihallarna, så du. Ja. Och vi har inga skröpper idag, Stefan, utan vi skriver vad som helst på kvittorna, så du. Ja. Exempelvis om man köper glögg, vad blir det, Ludmilla? Gem. Då blir det gem, glugg, gem. Fattar du grejen? Gem som
Stefan. Ja, du... Och bra. Exempelvis, om någon vill komma hit och köpa en jäkla massa hyacinter, vad blir det då? Hålslag. Då blir det hålslag, Stefan. Och hyacinter. Men det är en grej jag har inte fått ihop riktigt här nu. Sådär, för de säljer ju också choklad här. Ja. Börjar ju med C. Och där har vi inte löst det här nu. Sådär. Vi sitter, vi funderar. Ja, det och vi funderar, Stefan. Så har du någon med dig i studion som kan komma på kontorsmaterial eller någonting som börjar på C. Vi får tänka så ut något. Vi det som choklad istället, så Stefan. Ja. Vi ska också ha ett litet lott och vi ska dela ut julklappar. Och folk får komma ner här så och hämta grejer. Vi har även mycket känt folk, må du tro, från Göteborg. Jaha. Som har varit där och hämtat hela dagen och sprungit fram och tillbaka. Bland annat en kilo har varit där nästan 15-20 gånger och sprungit fram och tillbaka i olika förkläder. En gång han hade skägg. Men Ludmilla, den lilla tösungen, hon genomskådade den skajaren. Aha. Och vem var det, Ludmilla? Jarl Borssén. Det var Jarl Borssén, den snåla djävulen som var här och försökte snika åt sig på tre. Men vi har begränsade grejer, som exempelvis Kålbergs kaffe. Man bara köper 10 per familj. Och så jag har ju två familjer, nu skiljer det fram och tillbaka. Jarl Borssén, men han var ju det. Och så var det en jäkel här igen, så du, som inte hade ens bemödat sig med att klä ut sig. Och hämtade mandariner 4 gånger. Vem var det, lilla Ludmilla? Lotta Rammel. Det var Lotta Rammel, och det vill jag bara säga. Det spelar ingen roll om du kommer från adelsfamilj fram och tillbaka. Och så kända föräldrar och känd själv från olika saker. Man köper bara en låda mandariner per familj här. Aha. Och nu blir det tävlingar. Och det är Ludmilla som håller i de tävlingarna. Och vi ska bland annat, och vi ska hitta mandeln i gröten här så småningom. Vi har gjort en stor bötta gröt, Stefan, här, så där får man få komma och ta med sig, så du. Och det kokas här och det puttrar, men den är inte riktigt klar. Ludmilla brände sig på sig. Vad kan man säga om att koket är, Ludmilla? Långa. Det är långkok. Ett jäkla långkok, så det tar aldrig slut. Men snart ska mandeln i. Och så kommer Rustan Rydén här alldeles upp, så ska sjunga så. Men innan detta så är det lilla rutan, förstår du, som ska säga den här. Vilken ska hon säga förresten? Sex laxar relaxas. Precis, den här sex laxar. Jag kan knappt säga det för Stefan. För jag har gjort en sån brygga, förstår du, i gommen här. För jag är inte riktigt så där snabb i käften som jag brukar vara. Så det får rutan vara för oss. Hon säger sex laxar. Fan också, laxar i en laxask. Och när man gör det så ska det komma fram folk och räkna tänderna på henne under tiden. Man får titta in i gapet på henne och säga hur många har hon av sina egna kvar. Och det numret har ju vi naturligtvis kollat både med tandtekniker, tandläkaren och sådana grejer. Vi har faktiskt okulärbevis i form av röntgenplåtar. Jag såg det. Och då ska vi se hur många hon har, Stefan. Jag ska viska till dig. Noll. Okej. Det är skit alltihop i truta på den här tusan. Det var det. Hon har varit så här gamm idag igen, vet du, för vi hade glugg här. Nu är det rutan här. Hon är ute och förbereder sig och smörjer in truten med vaselin. Jaha. Som om det skulle behövas. Men när hon kommer tillbaka så ska du veta det, att hon har druckit gratis glugg hela dagen. Även om hon har varit lätt glugg så var hon så fryntlig, så hon var runt och fnissade och var helt immi på glasögonen. När hon kommer tillbaka, Stefan, så ska det räknas tänder här. Och sedan ska vi slå dönare på Ludmilla. Vi har satt upp några färgburkar i huga som en litet mål. Så då ska vi döna på som fanken med en fotboll vi har här. Så det är en mitrekula är det. Sjuan har vi också, vet du. Och sen ska vi lissa Jasses vikt, det jag på att säga. Vi ska gissa Lasse. Ses Victor och det slinter i käften på mig. Ludmilla, vi kommer tillbaka alldeles strax. Okay. Är du fortfarande så där förbannad? Jag tar ett rest och glad. Kom tillbaks med ditt lilla skojprogram. Precis, du hörde vad hon sa, Stefan. Kom tillbaks med lilla skojprogram. Vi kör alltså grossist lotto och vet så noga ikväll. Vi skriver vad som helst på kvittorna. Köper du kondomer så kan vi skriva hölslag. Fattar du den vitsen, Stefan? Kom tillbaks, för fan! Ja, vi kommer tillbaks. Köp julklappar och låt företaget betala. I rally i P3. I've got my upsides and my downsides. You've got your earthquakes and your landslides. You just have to push my button. I can take it like no other.
like be a mother. Teddy Bears, Stockholm, Automatic Lover. Vänta lite, hur har du tänkt med musikläggningen här? Jag trodde det skulle vara Jingle Bells och annat här. Alltså. Det här är det som man kommer att spela på jul om 20 år, tror jag. Är det så? Ja, faktiskt. År 2020, alltså. Har vi några fler rim här? För att nu är det ett väldigt tryck här på telefonen. Och Lasse var tvungen att gå ut och vädra sig lite. Så, nej, men det har kommit på mejlen. Det har kommit från Mikael Olsson. Han ska ge bort ett faxmodem till sin mamma. Okej. Okay. Jag vet inte. Snobb eller bohem, inga problem. Här får du ett modem, för du är lika gammal som Simon Brehm skulle ha varit. Ja. Nej, det kanske inte var så bra. Jag håller på med sådana här namnrim bara som man kan ha om man vill ha något kul. Ja. Simultanian. Okay, det är så svårt. Ja. Åt Fanders Anders. Men det är sådana här, det passar inte. Inte på jul, då ska det bara vara snällt och gulligt och pepparkaksaktigt sådär, va? När du tryckte i dig din rökta lax kan du koppla den här grejen till din fax. På faxmodemet. Vilken grej då? Modemet. Men grejen är att modemet och faxet är samma apparat. Är det det? Ja, men det vet ju inte hans morsa. Det liksom. Finns väl även upptudelade. Smör, ost och sill. Här får du en till. Ja, just det. Man vet det är inte så att dumt. Man ger ju ändå bort grejer som folk har. Va? Mm. Tröja, strumpa. Finns ofta redan i garderoben. Ja, även kastruller och annat kök. Så den går ju in där på många olika ställen. Va? Skinka. Skinka. Pink. Nej, det är svårt att rimma på det faktiskt. Ta adressen där en gång till. Ja, det är alltså, jag ska kolla faxen också. Faxnumret är 031 773 99. Sen är det rally@p3.sr.se. Just det. Och vi ska skicka små julhälsningar också från oss alla till er alla, till olika människor vi mött det senaste året. Och vi kommer att börja med en liten tillbakablick till den 2 april när vi besökte Wayne och de andra uppe i Arvidsjaur. Hej Arvidsjaur. Och resten av P3 rallylyssnare, idag var vi uppe i Lappland i Arvidsjaur på medan, och vi ska ha vast ditt roligt i flertid. Kör så ryken. Ja då. Ska vi jojka lite? Vad tycker ni? Springer efter renen sin att föra, med sin vassa samekniv snittar den i örat. Renen ruskar på sin kropp och tänker oj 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 oj. Nästa man på den glada renen, plötsligt fäller han sin vän och biter av den stenen. Renen röskar på sin kropp och tänker oj, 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 oj. Kom igen nu då, Arvidsjaur. Oj, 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 oj.
mig själv i Arvidsjaur. När den trötte, sletne jägaren bjöd på hemgjord whisky sour. Och det fanns inga flera där, vi var ensamma just då. Han var från Tammerfors och suttit här sedan 72. Och plötsligt börjar han att tala om sitt liv, om skotrar och renar och hembränd jävla sprit. Har du någon gång smakat på hembränd jävla sprit, sa han. Jag såg på honom dubbelt och mitt whiskyglas försvann. Han sa det finns tre ting som gör det värt att åka hit. Det är skotrar och renar och hembränd jävla sprit. Anna är så händig. Hon kan snitta upp och flå en vaja eller två. Och hon klär sig i en näverslöjds BH. Fredrik kokar kaffe och häller i en näve salt. Han äter gärna palt. Och med foten mot fjället så går han lite halt sådär va. Åsa jagar småvilt. Hon ska bygga sig en päls. Och Bengt han lägger räls till de lämlar som tar tåget till fjälls. Peter han har nöjd blod. Han spår i buken på en ål. Henke bytte sinnes pol mot en jojkurs. Och över hela jävla Lappland hörs ett vrål. Vi har en dröm om fjällens verklighet. Vi vill så gärna visa solidaritet. Men sameting det är ett jävla bök. Vi är samer på försök. Vi är samer på försök. Stefan har fått feeling av trolltrummans ljud. Han är klädd i sameskrud och han kämpar. Säg stopp! För ett småvilt jaktsförbud. Janne kopplar sladdar och apterar en antenn. Det hörs som bara den när han spränger sändningsanläggningen. Vi har en dröm om fjällens verklighet. Vi vill så gärna visa solidaritet. Men sameting det är ett jävla bök. Vi är samer på försök. Vi är samer på försök. Och häromdagen så märkte vi en kalv. Så nu har lägenheten röda pizzavalv. Vi har tagit hål i taket i vårt kök. Vi är samer på försök. Varenda härk är under vår kontroll. Och vi hör nyheter på samiska men fattar noll. Vi har reslagt i ett hörn av våra kök. Vi är samer på försök. Kom igen! Samer på försök. Thank you music lovers. Hey lo le lo le lo le lo lo le lo. Hey lo le lo le lo le lo lo le lo. Hey lo le lo le lo le lo. Hey lo le lo le lo le lo lo le lo.
Här uppe är det alltid happy hour. Vi har åkt upp till Arvidsjaur för att känna på lite norrländsk power. Fast den vägen var så jävla lång att vi hade kunnat komma till ro. Åkte vi till Arvidsjaur. Arvidsjaur. Hey. Arvidsjaur. Sagt du mig. På rally direkt från Lappland. Vi har knappt oss själva. Arvidsjaur, we love you. Slut. Hur var det disco va? Ja, Kent Heat med Shamarakoakwai. Då ska vi höra trail. Henke och Anders, har ni fått tag i några julsånger? Vi skulle alltså leta efter noter här va? Korsförtecken och annat. Vilka vill ni ha? Det var mycket. Ja, vad kan vi? Det var med det där alltså att man skulle kunna... Tannerbaum,
Det är nog tysk det, va? Vad betyder det, Tannerbaum? Det betyder tallträd. Ja, eller gran. Eller gran kanske det. Ja, vad betyder, vad är Wunderbaum då? Wunderbaum är underbar. Lite träd som hänger i bilen. Mm-hmm. Men Baum är träd alltså. Träd, ja. Okay. På tyska. Ja, sen kan, var det den vi hade alltså? Ja. Okej. Okay. Inga andra, ni kan ha de här. Kan vi göra lite research mina under? Mina trådar, tyst är där i husen. Alla sova. Ja. Jag vet inte riktigt. Vi ska höra på linje 3. Har vi Anders med oss? Hallå Anders. Ja, hejsan. Hej, du ville ha lite rimhjälp. Går det bra om vi gör det? Ska det vara Lasse? För han smet iväg här nämligen. Alltså, nej, det går väl lika bra med det. Ja, vi kan se om han dyker upp. Ja. Ja, vad gällde det? Du hade köpt något? Jo, det är så här att jag köpte en anktuten, sån här som lockar på änder. Aha! Det är så att min svärfar är lite egendomlig av sig. Han jagar inte änder, utan han har dem. Och sen så har han byggt ett litet hus som han har dem i. Så han ger dem lite mat där och de är kvar. Och... Jaha. Han fångar dem på det sättet? Alltså, ja. Lockar dem till, eller äter han aldrig upp dem? Eller? Nej, det skulle han aldrig göra. Vad kostar en sån anktuta? Va? Vad kostar en sån där tuta? Den ligger på en hundring. Det är någonstans. För jag har en kazoo och den kostar 10 spänn och den funkar bättre än anktuta. Gör det alltså? Ja. Till änder då? Ja, precis. Men det vet ju inte änderna. Nej, de bryr sig inte om det alltså. Nej, det var ingen anktuta. Ja, men den låter ju likadant och den kostar inte ens en tiondel. Jagar du? Vad gör han med den här tutan? Han ropar på dem när han vill hälsa på dem, så då, eller vad har han den till? Han hämtar hem dem på det sättet alltså? Ja, han kallar på dem när det är matdags. Jaha, okej. Okay. Mm, okej. Okay. Men alltså... Ja. Om du nu... När du nu får en sån här tuta, kan du väl lika gärna skjuta... Mm. Ja, det kanske är uppmanat till jakt alltså. Så, har du sett Jan Guillous jaktprogram? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Du borde kanske göra det. Ja. Eller svärfar. Ja, blott en dag, ett ögonblick i sänder. På dina änder någonting. Kan du stå... Är en tuta för dina änder. Tuta tut för en täta tät. Där har du den nu. Ja, visst. Ja. Så, har han båt? Pussa händerna från mig, skriver hon också. Ja, nej, men jag har han båt? Där, ja, vi får köra på det. Ska vi köra på det? Täta tät för tuta tut. Tuta tut för en täta tät. Ja, just det. Ja, det är bra. Ja, men den är kanon. Kalas. Tack. Hej då. Anders var det. Nu ska vi höra. Vi ska lämna över till sändningsledningen. Ja, vi ska berätta om Telias GSM-abonnemang som inte fungerar allihop riktigt. Det är nummerserier som börjar på 55, 58, 59... 505, 508 och 509, de är för tillfället ur funktion. Reparationsarbeten pågår och beräknas vara avslutade någon gång under kvällen. Just nu alltså avbrott för de som har Telia GSM-abonnemang som börjar på 55, 58, 59, 505, 508 och 509. Reparationsarbeten pågår och man beräknar ha avslutat dem någon gång under kvällen. Det var vårt meddelande. Mm, då är vi tillbaka i rallystudion här där det är lite julstämning faktiskt, i rimmar och annat. Vi ska sjunga också, Peter. Ska dra igång en... gärna sjunga med där hemma också. Du är så jävla god. Ni kommer att förstå texten om en liten stund. Du är så jävla god. Jag är ju, jag är ju. Du är så jävla Yangi. Kom igen då. Yangi. Du är så jävla god. Yangi. Helt enkelt jävla god. Riktigt jävla.
You want to fit inside my space. You want to see my headlamp on my bumper, right? Let me tell you something, baby. Red light and green light, yellow light. Take the green light because that's the go light. And once you get the go light, you know everything is right, right? Let me tell you something, baby. Come in on my limousine. I ain't no way I go do, right? Make loving tonight. Go into the ecstasy. Check this. Riding down the city streets, waiting to get down. Klassiker alltså. Pull up to the bumper med Patra. Patra, då ska vi rimmar se här, vi rimmar på. Ja, det har kommit ett mail från en kille. Vävla, julklapp. Det är från en tjej, Karina Hill. Han ska ge, eller det ska ges bort en enliters burk med dansk öl till brorsan. Oj. Fick på mailen här. Bayer, ja. Tänkte jag, kan man ju tala lite så med dialekt så blir det bra. Brorsan, hör du vad jag säger? Här får du en äkta Bayer. Ja, det var ju i och för sig lite småfyllig. Men då får det vara på göteborgska alltså. Ja, då kan det bli fel. Ja. Vi fick in ett fax här förut ifrån Fille i Jönköping. Mm, mm. Vi pratar rim fortfarande. Ja, eller? Ja, det är rim. Ja, visst, visst. Eller sång, brist ut i sång om du vill alltså. Ja. Ja, vi kan se om vi kan sjunga ja, in den istället. Ja, nej, men då är det visst. Hallå eller... Ska man så? Ja. Jag jobbar på att få ihop ett julrim till
en dagbok som jag ska ge ut. Nej, ge bort. Ja, det är roligt. Ni kan kanske hjälpa mig, står det då. Ja. Ja, just det. Då ska det vara något med förlag man borde rimma på där, va? Ja, det kanske det borde vara. Jag har ju fått ihop en annan grej. Ja, ja, ja. Man kan se om den duger. Ja, det gör det. Lätta på ditt hjärta, skriv av dig av din smärta. Men skriv inget på din näsa, för det här ska ingen annan få läsa. Oh, oh, oh. Ska man sjunga den så då? Ja, det tycker jag. Ja, faktiskt. Mm. Det är Rally Petri, jag skulle vilja passa på att varna för att Anna kommer in med en varning om att Peter dyker upp med en varning om en liten stund, tror jag. Stämmer det? Är det Anna som kommer in och varnar för att Peter snart kommer att komma med en av sina varningar? Och då vill jag göra er uppmärksamma på att de kan bli väldigt omständliga och långa. Så ryck inte till om ni känner att det här börjar gå mot sitt slut men ändå inte riktigt kan avslutas. Jag varnar alltså för att Peters varningar kan bli väldigt omständiga och långa och dra ut väldigt långt på tiden och inte riktigt komma till punkt där de ska. Det är bra, Anna. Det är vad jag skulle vilja varna för. Okej. Peter. Tack så mycket, Anna. Det är Peter som kommer in och varnar för halkan. Tänk på det, så ni inte halkar. Det är bra. Kort och koncist. Halka inte, det hjälper inte med broddar. Vi har Ronny vid telefon. Hallå, Ronny. Hej. Hej, var ringer du ifrån? Påskelavik. Vad heter det? Påskelavik. Där har jag bott. Påskelavik. Ja, där har jag varit. Det är ju jättefint där. Det finns ett pensionat där. Nej. Jo, det gör det. På Skallaviks värdshus eller pensionat. Ja, det är jättefint där. Ja. Vad kul. Känner du Patrik? Känner ni folk där? Känner du Patrik? Hägg. Va? Varför hägg? Ja, det vet du fasen att det är han nu. Är han fotbollsspelare möjligen? Nej, du. Nej. Spelar du fotboll då nu? Nej, inte nu längre. Nej, inte nu så här års. Du, Ronny, du ville ha lite rimhjälp här, tror jag, va? Ja. Vad är det du har handlat för något? Jag har handlat en singel. Vad heter du? En singel? Mm. Ja, en singelskiva. Ja. CD kan man rimma på också. Okay. Vad är det för typ av musik då? Techno kanske? Ja, lite sådär salsa man kan kalla. Salsa? Salsa, okej. Okay. Ja. Och den ska du ge bort till... Min mamma. Till mamma. Okej, okay, men då... Någonting. Då har jag en här, alltså. Ja. Kunde varit ett par kalsonger som det brukar bli till jul. Men istället här salsonger. Det blir ännu mera kul. Way! Salsonger. Dansa inte för mycket så du får salsaånger bara. Ja. Nej, men någonting med valsa och salsa skulle man kunna ha till där, att hon har tröttnat kanske på det. Är hon gammal, din mor, eller tycker du att hon är ungdomlig av sig i kroppen och kan svänga runt i en latinamerikansk melodi? Ja, hon är medelålder. Ja. Ja, nej, men det kanske det var något där, alltså. Då driver man ofta med ålder där, att allt känns lite gammalt. Har hon sällskap? Ja. Ja, för då kan man göra någonting med singel, liksom. Du vet att man inte är, att man både ser på en singel och inte är singel själv, kanske. Fast det här blir ju väldigt stort. Ja, det blir för många där, va? Du får välja någon av dem. Det är lite olika spår där, va? Mm. Tror du att du har fått ihop tillräckligt? Ja. Ja. Det låter bra. Det är lite halvfabrikat över de här rimmen, va? Tror du Lasse har någon? Lasse försvann, ser du. Han var här alldeles nyss. Jag vet inte om han möjligen dyker upp. Kan vi ropa på honom, eller? Lasse! Ja. Han, du vet... Låsarna och sover här! Kort, alltså han gick och la sig bakom soffan här. Du skulle vara med och rimma. Du har varit igång i bingo-träsket här hela dagen. Är han trött och mätt, eller? Ja, ja. Det har varit julbord hela eftermiddagen här. Han har ätit rödkål så att du bara sprutar, eller? Jag vet inte om du hörde, Lasse, men Ronny här i vad hette det? Påskelavik. Påskelavik. Han behöver rimhjälp med till en CD-skiva med salsa han har köpt. Kan du göra något på den? Aj, eller? Jag kan gärna sjunga Pata Pata, eller? Nej, jag vet inte det gärna. Men ett kort rim kan de väl klämma ur det då? Hallå? Jag ska ge dig! Eller? En CD, eller? Ja. Ronny, ja. Jag tror inte vi kommer längre där. Nej, tack för att du ringde. Okay, hej då. Hej då. Det går så där bra för oss, va? Ja, nej, jag tycker du är strålande, Åsa. Tack så mycket. Du är helt fantastiskt bra. Jag tränade lite. Ja, du har fuskat. Rock och jazz och salsa. Lying to the races.
Det kan bli Staple Singers med I'll Take You There. De rullar på här. Vill ni äta? Det är Rally P3. Vi är tillbaka efter nyheterna med mer rimstuga.